Hejsan på er allihopa. Idag är jag här med min Ullared Hall. Som sagt så var jag på Ullared igår. Och ja, jag köpte lite grejer helt enkelt. Jag tänkte visa det för er idag och jag ska försöka så gott jag kan att berätta vad allting kostade och så. Sen så vill jag också bara säga att jag är sjuk igen, vilket ni kanske hör. Det är därför jag kanske inte ser så himla vacker ut. Men jag orkade faktiskt inte liksom sminka mig och hålla på när jag faktiskt egentligen sitter hemma och är sjuk. Så ignorera facet. Sanningen är ju faktiskt att när man är hemma och är sjuk så är man inte så himla vacker. Och ja, det var bara det jag ville säga. Jag ska hämta mitt kvitto. Where is my quarto? Hallå? Mannen? Hallå, vad är det? Var är kvittot? What? Pallar inte! Okej. Det verkar som att jag har blivit av med mitt kvitto. Roligt. Jag tror att jag minns på ett ungefär vad allting kostade. Så ja. Let's go. Jag tänkte dela in det i olika kategorier. Och jag börjar med den minsta kategorin först, vilket är kläder. Typ. Saker man kan ha på sig helt enkelt. För jag köpte nästan inga kläder alls. Jag köpte en, liksom ett klädesplagg. Klädesplagget jag köpte var en jacka. Så här ser den ut. Det är en höstjacka helt enkelt. Som är varm och gosig, men ändå inte liksom vinterjacka varm, utan lagom liksom. Den är vit. Ser ut så här, har knappar och fickor där framme, och en vanlig dragkedja och så kort i midjan. Tycker den är sjukt snygg och jag behöver verkligen en ny liksom höstjacka, jag har bara min skinnjacka sen. Denna kostade 229 kronor och jag köpte den i storlek M och den är hur fin som helst och jag är jättenöjd över att jag köpte den. Annars så köpte jag inga kläder alls, alltså klädesplagg så, för där fanns ingenting i min stil helt enkelt och jag ville hellre lägga mina pengar på inredning och sånt. Sen så köpte jag även tre par trosor. De kostade 19 kronor styck tror jag. Och de är i spets. Ett par vita, ett par lila och till slut ett par svarta. Och sen köpte jag även ett paket med strumpor. 2, 3, 5 par är det. Och ja, helt vanliga korta svarta strumpor. 30 kronor. Och sen så köpte jag ett ursnyggt skärp. Det är så här Liebeskind inspirerat. Nu vet jag inte hur bra kvalitet det kommer vara på detta. Men jag tyckte i alla fall det var riktigt snyggt. Och det kostade 99 kronor. Och det ser ut så här. Det är svart. Och sen så har det silvriga och guldiga sådana här nitar. Det var allting i klädesväg. Nu går vi över till nästa kategori. Smink och skönhet. Vi kan börja med allting liksom skönhetsgrejer. Då köpte jag först ett torrschampo ifrån Schwarzkopf. Detta är deras got to be bla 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 torrschampo. Jag hade hört att de hade dessa på Ullared och jag ville verkligen testa dem. Jag har ju detta i sån här spraymos. Och jag tycker att de luktar skitgott. Och det känns liksom, jag älskar den här produkten. Detta kostade typ 17 kronor, tror jag. Ungefär, nu gissar jag bara. För jag blir som sagt av med mitt kvitto för jag är dum i huvudet. Sen så köpte jag en ny sån här ansiktsskrubb. Denna är från Garnier. Och detta är deras Pure Active Fruit Energy. Energizing Exfoliating Gel. Luktar supergott. Så här ser den ut. Jag behövde en ny ansiktsskrubb helt enkelt. Så jag tänkte testa denna. Sen så köpte jag även en kroppsskrubb. Och den är från LDB. Och det är med doften Sweet Pea and Silk. Åh, älskar den. Jag behövde helt enkelt en kroppsskrubb. För jag har ingen sån. Och det kan vara bra nu när jag har börjat lite med brun utan sol och så. Så ja, denna köpte jag. Och den kostade 25 kronor. Till den så köpte jag också en liten badsvamp, för det är ju bra att ha någonting att skrubba med. Denna kostar typ 6 kronor. Sen så köpte jag två stycken hårinpackningar. Det var extra pris på detta ifrån Schwarzkopf och det kostade 10 kronor. Nej, det kostade 15 kronor.
Och det hade kostat typ 25 eller 35 eller något sånt. Så att jag passar på att köpa en sån. Och den kommer i en sån här tub istället för liksom en sån här liten grej. Och jag tycker att det verkar väldigt mycket smartare. För jag hatar att stå och kladda med locket och sånt i duschen. Så köpte jag denna också för 15 kronor från Gundry. Den heter bara jordgubbehårinpackning. Och anledningen till att jag köpte denna var för att alltså den luktar så jävla gott. Så det var mest därför jag köpte den. Sen så köpte jag också 3 stycken paket med Gunris aloe vera avsminkningsservetter. Dessa köper jag alltid när jag är på Ullared. Och det gör väl typ alla. De kostar 10 kronor styck. Så jag vet egentligen inte varför jag inte köpte fler. För att jag älskar avsminkningsservetter. Det är typ det smidigaste sättet tycker jag att få bort sitt smink på. Hallå? Hej. Jag är typ sjuk igen. Jo, ja, det ser jag. Ja. Ja, det kan du. Var är det någonstans? Okej, ja. Okej, gud. Då ses vi snart. Hej. I'm back. Wow, sorry för avbrottet. Så vi går vidare. Sen så köpte jag även ett liknande, sån här från Svartkopf Got To Be, men detta är hårsprayet. Nu har jag spraymoset, torrschampot och hårsprayet och alla luktar gudomligt, så det är mest därför jag vill ha dem. Den köpte jag och den kostade också typ 20 spänn eller någonting. Sen så köpte jag såna här som alla köper när de är på Ullared och det är de här turbanhanddukarna från Laura. Och de ska då vara av mikrofiber och de ska torka snabbt och skonsamt torka håret helt enkelt. Och jag har jättestora handdukar från Ikea. Och det är inte alls skönt att ha dem i en turban efter duschen. För det liksom drar i mitt hår för den är så tung. Så jag köpte dessa små mackapärerna. Som jag hoppas ska vara skönare och liksom samtidigt skonsamma. Och de kostar 25 kronor styck. Ett paket tamponer. Trevligt. Sen så köpte jag en deodorant. Från Dove, deras Go Fresh. Alltså detta är min absoluta favoritdoft. Jag har denna i spray deodorant. Så jag köpte en i en sån här roll-on-aktig deodorant också. Och de doftar så jävla gott. Jag tror denna kostade 19 kronor. Kom igen. Hallå. Nej, nu går det tydligen inte att stänga locket på den här heller. Så. Tackar. Sen så köpte jag även en hårfärg från L'Oréal Paris. Detta är deras sån här preference hårfärger och de tycker jag är bäst. Jag failade lite med att färga min utväxt sist. Som ni ser så har jag fortfarande utväxt, bara det att den är lite ljusare än vad det var förut. Så nästa gång det är dags för utväxten tänkte jag färga hela håret med denna och se ifall det blir bra då. Och den kostade 80 kronor. Sen så köpte jag även 2 paket mini hårgummiband. Sådana som är genomskinliga helt enkelt, om man vill ha någon fin fläta eller någonting i håret så syns inte den totten. Och det är ju hur bra som helst. Sen så köpte jag 2 stycken nagellack ifrån Isadora. Och jag köpte ifrån deras Sugar Crush eller Sugar Nails. Grisig mojs. En i färgen 134 Bon Bon. Superfin babyrosa färg. Och sen köpte jag också i färgen 116 Gold Crush. Jättefin, guldig färg och så är de så här glittriga och jättefina. Dessa kostade 20 kronor styck tror jag. Så de var ganska billiga på Ullared. Nu går vi vidare till sminket och inom sminket köpte jag inte så jättemycket för jag vill spara lite mina pengar och jag behöver ju inte så mycket smink. Jag har ju en del redan. Men jag köpte en foundation som jag ville testa jättelänge och det är Isadoras Wake Up Makeup Foundation. Jag köpte denna typ den sista halvtimmen innan Ullared stängde så att jag var lite i en rush, om man säger så. Men jag hoppas att jag köpte en färg som passar mig. För jag köpte i färgen 04 Warm Beige. Och det är en ganska mörk färg. Men jag överdriver alltid när jag köper foundations. Och köper alldeles för ljusa. Nu kanske jag överdriver istället och köpte en alldeles för mörk. Vet inte riktigt. Naja, det får vara bra. Nästa sminkprodukt som jag köpte var en primer ifrån Lumene. Jag har aldrig haft en primer. Ingen liksom bra primer i alla fall. Så jag köpte en från Lumene och jag hörde att deras primer ska vara ganska bra. Och detta är deras Lumene Beauty Base. Mattifying and Retexturing Primer. Så den ska vara mot shine helt enkelt. Och ja, denna kostade 90 kronor kanske. Eller 80 kronor.
Så den är jag väldigt spänd på att testa, för jag har aldrig liksom sett vad en primer kan göra för skillnad. Man kan ju inte åka till Ullared utan att köpa en Wet n Wild ögonskuggspalett. Så först tittade jag på deras sådana här naturliga skuggor. Sen tänkte jag, nej Maja, du har alldeles för många guldiga, bruna och ljusa skuggor. Så jag köpte en ny ögonskuggspalett till en svart sotning. Och jag köpte den med lite glitter i. Paletten heter Tunnel Vision. Den kostade 30 kronor. Sen så köpte jag också en mascara som jag ville testa länge. Och det är Maybelline New Yorks Great Lash Mascara. Så jag antar att ni alla känner igen. Den kostade 80 kronor ungefär. Sen så köpte jag också en liten vit kajalpenna ifrån Maybelline New York. Detta är deras Line Refine Expression kajal. Ja. Och den är vit helt enkelt. Jag har velat ha en vit kajal att lägga i vattenlinjen väldigt länge för att pigga upp ögonen lite. Så jag köpte den och jag tror den här kostar 80 kronor också ungefär. Det där var allt sminket jag köpte. Så jag tycker att jag är väldigt duktig på att köpa lite smink. Jag trodde jag skulle gå därifrån med typ hela affären, men det gjorde jag inte. Nu går vi över till kategorin smycken. Ett paket med helt vanliga vita pärlörhängen. Och de kostar 20 kronor för 3 olika storlekar. Sen så hittar jag ett jättefint armband som är guldigt. Och så har det liksom små cirklar som ser olika ut. Ja, ni ser ju det så ut, jag kan inte förklara. Jag tyckte det var riktigt fint och liksom vardagssnyggt. Detta kostade 50 kronor. Sen så köpte jag även en guldkedja, ett armband, som kostar 50 kronor också. Ett helt vanligt guldigt liksom kedja. Hur fint som helst. Och sen till slut så köpte jag lite ringar som är såna här fingertoppsringar. Denna kostar också 20 kronor. Helt vanliga silverringar med olika små diamanter på i olika storlekar. Den minsta är liksom som jag har på liksom lillfingertoppen. Så. Tycker det är jättefint med fingertoppsringar, så jag ville ha några stycken. Så nu går vi vidare till kategori... Nu kan vi gå vidare till kategori övrigt, för jag vill ha det roligaste till sist, vilket är inredningen. Jag börjar ju skolan om en vecka på högskolan, så jag köpte lite skolgrejer helt enkelt. Jag hittade 2 stycken kollegieblock som var på nedsatt pris. De kostade 10 kronor styck och det är sån här hård perm, vilket jag tycker det är väldigt bra för. Ja, jag gillar inte såna här sladdriga block liksom. Linjerade papper, helt enkelt. Sen köpte jag 4 stycken matlådor, den fjärde är redan i frysen med mat i. Så ja, de kostade 4 för 100 kronor, vilket är väldigt, väldigt bra och väldigt nödvändigt nu när jag ska börja skolan och behöver packa matlådor varje dag. Sen köpte jag en hålslagare, för det har jag inte än, vilket är väldigt bra att ha när man ska stoppa in sina räkningar och sånt i pärmar. Kan inte fatta att jag inte haft någon än. 30 kronor för hålslagaren. Jag köpte tejp. 10 kronor för tejpen. Jag köpte presentpapper. Jättefint. Rosa med vita prickar på. Och även presentpapper. Rosa, som är väldigt, väldigt fint. Det är liksom så här spetsdetaljer på det. Typ 19 kronor för presentpappret. 15 kronor för presentsnöret. Så det tänkte jag ha tillsammans. Och jag ska slå in det här vackra saket. Detta köpte jag till min systerdotter som fyller år på lördag. Och jag kan visa detta. Hon fyller 5, så jag tror inte hon kollar på min YouTube-kanal. 100 kronor för pärlpaketet. Sen så köpte jag någonting jag har behövt väldigt länge. Och som jag inte heller fattar att jag inte har haft i min lägenhet på så länge. Och det är en hårfön. Jag tog den billigaste de har för... jag har inte så stora krav i hårfönor, så länge de gör hårt torrt. Jag hårfönar inte mig. Jag fönar inte hårt särskilt ofta, så ja. Jag bryr mig inte så mycket om ifall den inte är skonsam direkt. Den kommer från Wave, så den kostade 80 kronor. Jag köpte trasor! Woohoo! 15 kronor! Jag köpte fryspåsar, 2 paket, 5 kronor styck. Och jag köpte överstrykningspennor som också kan vara bra att ha när skolan börjar. Dessa kostar 10 kronor för 4 färger. Sen så köpte jag även en mapp. En rosa som jag kan stoppa papper i också när jag börjar skolan. Denna kostade 15 kronor kanske. Jag köpte även ett
slak, höll jag på att säga. Köpte 6 stycken Red Bull. Och de kostade 60 kronor, nej 55 kronor för 6 stycken. Och sen köpte jag 2 paket med Anton Bergs marsipan bars. Så jävla gott, jag har redan käkat den så jag kan inte visa den. Dags för den sista kategorin som är inredning. Då kan jag börja med att visa en väldigt random grej. Och det är en armstödsbricka. Ni ser ju vad det är. Det är som en rörlig och böjbar sak i moj som man hänger över armstödet. Så blir det som en bricka. Och det är bra för jag gillar att ha mat i soffan. Den kostade 80 kronor tror jag. Sen så köpte jag även en slags tavla. Vet ni, tyckte den var snygg. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara den. Ni ser ju den är. Ganska shabby chic style. Och USA-tema. Tänkte hänga upp den någonstans i min lägenhet, vet inte riktigt var än. Men den kostade typ 50 spänn tror jag. Sen så köpte jag också en liten söt burk som det står kaffe på. Det är ett streck på den. Jag ser att det är ett blått streck på den nu. Vet inte var det har kommit ifrån, men ja. Jag dricker inte kaffe, men mina föräldrar gör och när de är på besök så tänkte jag ha kaffe i denna som de kan koka av. Den kostade typ 30 kronor. Sen så köpte jag ett bäddset från Gripsholm som ser ut så här. Det är vitt och blått randigt. Och så väldigt classy och enkelt helt enkelt. Det kostade 149 kronor. Eller ja, 150 kronor. Och till det så köpte jag också 2 helt vanliga vita örngott. För jag har ju ganska många kuddar i min säng och jag vill liksom att det ska matcha. Så dessa kostade 20 kronor styck. Och sen så köpte jag också ett till dra på lakan. Jag är en lakan-hitler kan man säga. Jag gillar inte när underlakan korvar sig. Jag hatar det. Och dra på lakan är ju det bästa alternativet då. Fast de kan också korva sig. Och det hatar jag. Men jag behövde fylla på mitt sånt här lager. Så jag köpte en sån. Och den kostade 80 spänn. Vilket var väldigt dyrt. Vet inte varför. Sen så köpte jag en väldigt fin grej. Och det är en väldigt stor och tung ljusstake i cement som är vit och lite så sliten här och var. Den kostade 30 kronor. Och till den köpte jag ett stort blockljus som också kostade typ 40 kronor. Så att det var typ dyrare än själva ljusstaken. Men detta tycker jag är hur fint som helst och detta ska stå någonstans i min lägenhet i något fönster. Jättefint. Jag vet att jag har en tendens att snacka på som fan. Denna video måste bli 1 miljon mil lång. Men ja. Vissa av er kanske gillar det. Nu så ska jag städa upp här i röran jag har runt omkring mig. Ni skulle bara se hur stökigt det är runt mig nu. Tyst. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det så får ni gärna klicka på gilla-knappen. Vi hörs snart igen. Hejdå!